Shalom godingar! Gött att se er som vanligt. Hoppas ni tycker det är någorlunda roligt att se mig. Nu sitter jag här i entrén och beskådar de vackra böckerna här. Faktiskt extremt bra böcker. Om du inte har den här The Truth, New Testament, Pastor Collins översättning, så skaffa den. Det är nog den bästa parafrasen, alltså den bästa, den enklaste bibeln på engelska att verkligen förstå vad det handlar om. Man kan läsa längre stycken utan att tröttna. Så alltså, det kostar bara 40 spänn att skaffa en sån här The Truth New Testament. Så gör det för allt i världen. Extremt bra översättning. Och studiebibeln är också extremt bra. Kostar nog 120 spänn eller någonting. Så ja. Det rekommenderar jag starkt. I vilket fall som helst, idag så har det varit en onsdag. Vi vaknade tidigt och bad. Och i mitten av min bibelläsning, när jag hade fastnat i Hosea bok av någon anledning, så kom jag på, ja, jag har ju köksduty, alltså köksservice idag. Så det var kul, jag var lite sent till det, typ 10 minuter. Men det var okej, de förlät mig. Och så tjänade jag köket på morgonen. Efter det så hade vi ett fantastiskt möte med Gud på morgonandakten, eller 8 o'clock. Vi bara prisade Gud och lyfte upp hans namn och tackade Gud för seger idag. Att vi får leva seger över synd och det som är fel. Och seger i Kristus, för han har redan vunnit segern åt oss. Så det vart fantastiskt. Sen så talade pastor Jonathan lite faktiskt om slutet av terminen. Vi är redan på vecka 7, det är helt galet. Och jag har haft fantastiska veckor hittills, så jag känner mig verkligen hemma här. Älskar undervisningen. Undervisningen är så biblisk, så i linje med Guds ord och så praktisk på olika sätt. Så det är viktigt att vi verkligen tar det här som vi lär oss och applicerar det i praktiken också. Men nu börjar det närma sig jullov och det ska bli roligt det också. Även fast tragiskt att man får en månad, att man inte kommer se sina vänner här på en månads tid. Men Gud kommer förse med nåd, så det kommer vara lugnt. Sen så hade vi en lektion idag då med, efter pastor Jonathan Dyke hade pratat lite, så hade vi en lektion med pastor Colin. Alla hans lektioner är så guldbra, superbra. Om du inte har lyssnat på honom än, så sök upp honom på YouTube eller hans podcast eller någonting. Han är en sån fantastisk gudsman som verkligen vandrar i tro och trofasthet till vad ordet säger, vad Bibeln säger, och förklarar det på ett sätt som alla kan förstå. Om du talar svenska bara, så finns det vissa klipp på YouTube på svenska där han alltså blir översatt, såväl som på Himlen TV 7, så kolla upp det. Men jag vill inte göra reklam, eller ja, jag behöver inte göra reklam för evangeliet är gratis, evangeliet är fritt. Men pastor Collins undervisning, det är bra grejer. Och om du är ute efter någon av hans böcker, så finns de här på, de finns att få tag i på nätet på Kingdom Faiths hemsida. Men pastor Collins talade om tro idag och om att testas, att Gud testar vår tro för att se om vi består, alltså provet, för att se om vi fortsätter att vara trofasta honom och för att vår tro ska växa. Det är liksom som att Gud, eller så att om det här är liksom vår trosnivå, vår area av tro, och vi är det är liksom i vår komfortzon. Och sen om Gud vill att vi ska göra någonting som är utanför det, och om vi gör det, för Gud ger oss alltid nåden till att göra det omöjliga för oss, men det är möjligt för honom. Så om vi gör det, så blir liksom vår trosarea större. Alltså vi har tro för större ting. Och det handlar om att expandera det och verkligen leva i tro. För det är väldigt personligt, tro är personligt. Det handlar om relation till Jesus Kristus, och desto mer vi litar på honom och litar på hans ord och litar på personen Jesus Kristus, desto mer och större tro kan vi verka i och genom i våra liv.
Så att han talar om tro, olika, han berättade olika delar av sitt liv där han blivit testad i tron och gått ut som, alltså från, ja, Gud har testat honom på någonting och det har alltid lett till att hans trofasthet till Jesus och hans förtröstan på honom har blivit så mycket starkare. Så det är viktigt, låt Gud testa dig i tron. Så att du verkligen ser för dig själv också att du består provet, att du behåller trofastheten till Jesus Kristus. Sen så hade vi missions preparations, för vi hade mission typ idag, mitt på dagen. Så det var pastor Rohan, pastorn i Crawley, eller den församling som jag tillhör. Vilket var riktigt bra, han förklarade hur man på ett enkelt sätt ska dela med sig av evangeliet till en annan person. Och vi fick praktisera det på varandra, så vi fick leda varandra till tro, fast vi, ja, vi lever i tron redan. Men det var väldigt givande, väldigt viktigt, och jag tror det verkligen blev ett genombrott för många personer som inte hade förklarat evangelium och förklara tron för någon så praktiskt förut. Så han tog upp massa olika bibelställen. Om någon är intresserad så kan jag skicka över de bibelställena som är liksom grundpelarna för den kristna tron och för att verkligen omvända sig till Jesus Kristus, den här första omvändelsen till Gud. Så det var viktiga grejer, bra versar. Till exempel sådana som alla har syndat och saknar härligheten från Gud, vad det innebär och att vi kan få förlåtelse om vi liksom bekänner våra synder och är trofast och rättfärdig och förlåter oss våra synder och renar oss från all orättfärdighet och så vidare. Vad Jesus har gjort på korset för oss, att han behövde dö och uppstå och vad det innebär för oss att vi kan leva i Jesus Kristus i relation till honom. Och därav ha ett nytt liv. Så det var väldigt bra. Sen så drog vi i Crawley-teamet, vi drog till Crawley efter pastor Jonathan hade talat lite och verkligen uppmuntrat oss till att steppa ut i tro på, och tro på det som Gud vill göra och lyssna till Guds röst och agera på det han säger. Så vi gick en runda i Crawley Center, alltså centrumet i Crawley. Och vi bad inte för någon eller talade så mycket med någon idag riktigt, utan vi gick mest runt för att plöja marken inför kommande veckor där vi kommer tala med mycket folk och bota sjuka och hela de som har ont och i kroppen och så vidare och verkligen verka i linje med Guds kallelse. Så det var mest att vi gick runt och bad och fick väldigt mycket från Gud idag, vilket var givande och väldigt bra och viktigt, för vi fick verkligen bryta igenom olika ting och be för staden och be för människorna där in general. Sen så kom vi tillbaka då hit till campus, vi käkade lunch, vi var i uppehållsrummet ganska länge och jag typ sökte upp några predikanter på YouTube och lyssnade på olika predikanter lite random. Jag vet inte varför. Jag lyssnade inte på någon hel predikan utan bara var kul att lyssna på lite predikanter. Det är alltid bra. Och så snackade jag och några goda vänner till mig. Ja. Efter det så studerade jag lite. Jag har inte varit så jätteproduktiv idag tyvärr. Men ibland så kan det vara gött att bara ha en dag av att umgås med Gud och umgås med varandra. Men jag studerade lite om reformationen, Luthers reformationen. Eller Luthers reformation. Och sen så hade jag kökstjänst igen då. Vilket var väldigt bra. Och sen, ja, efter det så, ja, vi käkade. Och nu har vi precis haft ett bönemöte på en timma, eller ett lovsångssession, lovsångsmöte typ i bönerummet där vi bara lovsjungit Gud och jag skrev ner ganska mycket grundläggande grejer som hör med tron att göra. Så yes, halleluja, imorgon så är det en spännande dag, det är torsdag, fullt upp hela dagen, så nu kommer vi köra järnet, vi tar plattan i mattan och bara låter Gud få verka. Gud förser med nåd i rätt tid. Hans nåd ger favör för oss att leva i hans seger och leva i hans välgång för våra liv.
Så Gud välsigna dig. Lev nära Jesus. Så och se till att vara glad över det som du har. Och tacka Jesus Kristus för allt som han har givit dig. Blessings.